Gør den. Der er lige så rød der, og så tallene kører. Okay. Skal vi begynde der, eller skal vi tage det på? Nej, vi fortsætter. Vi fortsætter. Vi går videre. Ja. Ja. Men jeg tager det her igen. Ja. Altså, begær, det er noget meget fundamentalt i Martinus verdensbillede. Og det opleves som en længsel, som er jegets urkraft og bindemiddel til livet. Længsen er den højeste ilds loe, siger man. Og, eller med andre ord, den alt omfattende sexuelle principens kraft. Oavsett vad man längs efter, och oavsett om det är uttryck för kärlighet eller här. Ikke hatt. Hela väsendets fysiska och kärleliga framträden, kan man säga framträden, är olyckande en uppfyllelse av önskningar och längsel. Begäret är all tillträcknings- och frastötningsmoder. Alle tanker er børn af begær. Og her er altså frit efter livets bog 3. I mange tilfælde når vi at forlade denne verden at dø, uden at vores ønskninger bliver opfyldt. Men det er ikke nogen længse som kan forsvinde, uden at den bliver tilfredsstillet. Längsel är en icke-fysisk energi som bestäver efter livväkt. En förberedelse till att man får tillfredsstillit senare här och upplever välbehag som ligger alltså på den andra sidan av fysisk död. Så det betyder att begär och längsel kan aldrig någonsin försvinna, med mindre det blir uppfyllt. Otillfredsställda önskningar, det är som tråd eller bond som efter den fysiska lemens undergång förbinder vår nuvarande tillvärelse med framtida livsupplevelse. Detta att vi alltid längs efter något är ett bevis att vi lever evigt. För man kommer ju aldrig till någon nollpunkt på vilka här någon som helst begär. När man har fått tillfället ett begär så är det nya begär som också som kontrast. Här har jag ett citat från Anita Murjani, som upplevde en nära död upplevelse. Ja. Och i en bok som heter Döden ger mig livet. Livet ska alltså inte vara en kamp. Vi ska kunna nöja är det och ha det kört. Jag önskar att jag hade fått det och vidare tidigare. Min leme skrevede kræftsygdommen på grund af selvkritik. Alle dumme tanker og alle indskrænkte opfattelser årsager det så stort indre kaos. Tænk om jeg havde videt, at det var meningen at vi ville komme herhen og ha det godt med os selv og med livet. Og kunne uttrykke os at vi skal ha det sjovt. Skal ha det hyggeligt. Himlen är en tillstånd, inte en plats. Så vi har alltså lov till att nöja livet. Och det här är inte Luthers katekismus. Ingemar, det är hon som skrev det där. Vad skrev hun det? Er det en er det via et medie fra den anden side, eller har hun skrevet det, mens hun levede? Hun døde
Hon var nästan. Alltså det är en nærdødsoplevelse. Det är en nærdødsoplevelse. Ja. Hvordan kan hun så forklare det? Altså, jeg vil lige være boende. Hun kom tilbage. Altså hun var dødssyg. Hun var dødssyg. Ja. Og så blev hun helt helbredet. Mm. Okay. Altså mirakuløs. Og så forstod hun. Hun forstod at. Hun så det. Hun så det. Årsagen til sygdommen. Okay. Ja, så årsagen til sygdommen var hennes mørke tanker og pessimisme, at hun tillade sig ikke selv og har du sjovt til det. Ja, så har vi det med kosmisk kemi. Altså alle fysiske og åndelige materiske reaktioner er evigt lovbundne. Dette gør det muligt at skabe, det vil sige opfylde ønsker og begær, hvilket indebærer at loven om stoffernes reaktion er et udtryk for kærlighed eller Guds gave til jeget. Mm. Kunskapen om denne lovbundenhed er verdens lys. Okunnige, altså at man ikke forstår dette, binder os til det lavere verdene i mørket. Så hele livet er kosmisk kemi. Genom loven på stoffernas reaktion häver godomen alla levande väsens jag upp till sin egen tron. Under oss ligger alla universums stoffer och materie till vår tjänst med alla sina speciella reaktioner. Och genom världensrummet hörs det följande. Du kan fritt benytta alla dessa tjänande krafter. Det vill all tid lyder det in i minsta detalj, men det avviger aldrig det minsta på sin mission. Så allt drejer sig om den rätta uppskrift. För ett världsskapelse krävs tillsvarande krafter, stoffer och energier. Om du, hvis du väljer paket, oppnår du ikke det ønskede, kun de riktige sammenstillinger, kombinationer av materie og energi kan skabe lys. Så det nytter ikke nok til at man, for eksempel, om man tar et trivialt eksempel, man skal leve noen deilig kære eller noen ting, og så blander man cement i kæren, så tror man at det ska nog lyckas. För allt är ett spörsmål om uppskrift. Det man vill uppnå har sin bestämda uppskrift. Så om vi vill skriva lycka på andra människors bekostning, så blir det ingen om varje livsglädje. Alltså man kan kortsiktigt uppnå någon form för tillfredsställelse. Men så kommer ju skrevnen att det man gör mot andra människor, det kommer tillbaka till en själv. Så allt är spörsmål om att skriva lycka i harmoni med alla andra. Att göra livet behagligare och lyckligare för sin nästa. Och den högsta varje lycka, det är ju att bli ett med godom. Och så förklarar ju Martinus att hela livet är en permanent pågående korrespondens mellan godomen och en själv. Livet är alltså Guds tale in i minsta detalj. Och vår relation till god är alltid personlig och uttryck för den högsta intimitet och betingelselös kärlighet. Så bönens kosmiska funktion, det är inte främst detta att man ska be om att slippa från lidelser, eller att man ska be om att man blir att man får rikedom, alltså man får en massa pengar, att man ska ha en luxustillvärelse som man kan se i den primitiva bön, då ber man om att få ting för att man ska
har det gått sen. Men bönens kosmiska funktion, det är att vara en korrespondens, alltså det är samtal med godom. Och det kan vara att man tackar god för allt det man får uppleva. Och jag har en till när döden upplevelse. Eben Alexander. Han var ateist intill den där. Och han fick en när döden upplevelse. Han var väl också syk och blev helbredd. Men han fick detta budskap från den andra sidan. Att du är älskad. Dypt älskad på alltid. Det är kärlighet. Vi är alla älskade. Det är godomen. Man behöver inte vara bange. Och det finns ingen något. Man kan aldrig någonsin gör något förkert, själv om man gör något förkert. Yes. För kosmiskt sett så är det tillätt att handla förkert. Och så får man erfaring vad de tingarna verkar. Och något som är mig viktigt också, det är att man tänker, ja, det där med godomen, hur ska man förstå godomen? Är det någon form för energi som sväver över universum? Nej, men Eben Alexander upplevde att människorna påstår sig god som opersonlig. Men det är helt galt för det man upplever alltså att god verkligen är det personliga samtidigt. Och han har skrivit om detta i sin bok Till himmelen och tillbaka, heter det på svensk. Ja. Jag kan inte huska vad den heter på dansk. Ja, Martino skriver ju att jaget finns bredvid hela världsalltet. Ju exakt jaget. Där finns inte något som inte är uttryck för jaget. Så vi är ju en enaste familj. Vi är sammanknutade. Vi är ett kurv blod. Det är en helhet. Men vi upplever oss som individer. Så kosmiskt sett finns kun ett enaste levande väsen. Och det är godom. Men för att man kan ju inte uppleva sig som ett med god. Om man inte upplever att man har sin egen existens. Vem upplever sig som ett med god? Om det inte är någon... Att jag upplever att jag är ett med god. Om min existens vill slättas ut. Så finns ju inte någon som kan uppleva att jag är ett med god. Och denna upplevelse, individualiteten, den förnyas i värt nytt kretslöp. Alltså det är det kosmiska spiralkretslöpen. Och det gör vi alltså i den fysiska världen. Och det är alltså skräva upplevelsesämnen som finns i ett värt levande väsen X2 som gör det möjligt att skräva denna illusion. Som är livets illusion, som är den enaste verklighet som vi kan uppleva. Illusionen är den enaste verklighet vi kan uppleva. Att det existerar två levande väsen. En själv och omgivelserna. Alla kan uppleva mig själv och omgivelserna. Mm. Så vi har allesammans en dubbel identitet. För när jag upplever så upplever jag ju er som godomens representanter i bästa tillfälle. Alltså, I representerar godomen för mig. Att jag kan se er, att jag kan iaktta er, och jag kan samtala med er, så är det i verkligheten. Bak vid detta samtal finns god. Så hela livet är... Och så naturen, alla detaljer, mikrokosmos, makrokosmos. Det är Guds synliggörelse.
Alltså, Gud är inte osynlig. Det är vår upplevelse som en Guds organism, kan man säga, som ständigt skrift. Så det sanna i Guds förhåll, det är att man blir inställd på att hela omgivningen är god som visar sig för oss. Oavsett vem vi möter så är det Guds organer och sanseorganer som vi möter. All livsupplevelse är Guds tale till oss. Så blir ju fjändskap det är livets största missförstånd. Allt det vi gör, det gör vi mot Gud. Så om vi har fjänder så är vi ju fientligt inställd till Gud. Allkärligheten är ju den kraft som upprätthåller hela världensalltet. Och därför är tillgivelsen allt det som man upplever som motståndare. Och den och betingelselösa kärligheten, den rättar sig till allt. Och det är det enaste logiska målet att förhålla sig till sin omgivelse. Och här står ju alla redan i företalen, stycke 19, som är ett fantastiskt stycke. Men inte helt lätt att läsa, kan jag säga. Det är genom att tillgiva sin näste så befriar man sig från det sandsäcke som håller en vunnen till lävare och mindre utvecklade tillvärldsformer. Och man förs fram emot en lysare och lyckligare tillvärldse. Du ser att man går och bär på sandsäcken. Mm. Till vilken nytta man ska kunna släppa den fasen. Så förhåll till vårt näste, det är vårt primära godsförhåll. Den fysiska korrespondensen med godomen dominerar där var vi befinner oss blir nog. Men när vi inte kan få någon förståelse eller hjälp på det fysiska planen så innebär bönen en telepatisk och intim förbindelse till godomen. Så det här har bönen sin funktion. God finns överallt och kan höra alla slags bönor och det blir uppfyllt om det är möjligt och om det gagnar individens utveckling. Och i bönen så överförs kraft för stärkare till Sverige väsen. Och man kan alltså uppleva att det skapar en trygghet och en inre ro och frid i sinnet. Och det är inte kun det. Bönens främsta mission är att det är den hurtigaste väg att få kosmiskt bevisst. Varför? Jo, för genom bönen så blir man uppmärksam på att livet är ett samtale med Gud. Och så tänker man, vad säger så Gud till mig? Och så begynner man att kunna tala tillbaka till Gud. Man lär sig Guds språk. Och så blir det en vuxen växelbygg. Men den här uppmärksamhet gör ju att det man för tänkte det var kun tillfälligheter. Det var inte något särskilt med det att jag mötte den och den människan att det och det skulle. Men så plötsligt blir man bevisst att allt det här det är en struktur. Det är ett samtale. Det är inte kun tillfällighet. Så jag menar att det finns ingen väg som för oss hurtigare till kosmiskt bevisst än bönen. Och det är en öppen dörr till Gud och det höjer värdena. Gud lyssnar till sin evige son i nödens stund. Genom denna öppna dörr tar han sin olyckliga son till sitt hjärta. Martinus kallar ju också den här gudomliga korrespondens som är livet på den högsta ill. Vi kan se på alla symboler där att det är ildflammor
som är mellan godomen och mellan det levande väsen. Ja, här ser jag ildsflammorna från god och från det levande väsenet. Det kallar Martinsson har ju sig ill och det är en sexuell princip. Det är sexualitet. Så sexualitet är något mer vitt utbrett än konparingsakten mellan man och kvinna. Hela livet är sexualitet. Så det vi känner av sexualitet är kun ett lille begränsat område innanför den sexuella principen. Och den sexuella principen den ska leda normalt till nydelse. Så där var vi i kontakt med livet så upplever vi också nydelse. Och det är ju också detsamma som Guds helige ånd. Alltså det finns två sidor av sexualiteten. Det finns bevissthet. Alltså att det är klarseende, att man ser hur allting hänger samman. Men där finns också nydelse. Det är två sidor. Det är den universella skaberkraft. Och all livsupplevelse regleras och baseras på denna högsta ild. Så alla de skriftande begivenheter, allt det man kan uppleva, det är forskliga nyanser av en och samma högst i. Och där har vi den maskulina och feminina polen som står för skrävelse och upplevelse. Vådan det hänger samman ligger precis, det kan jag inte vidare i detalj, men det är nog med att alla levande väsen har en maskulin och feminin pol, själv om vi är han och hundväsen. Och den maskulina polen står för avgivelse av energi och den feminina pol står för mottagelse av energi. Och hur det hänger samman med att vi är män och kvinnor, det kan man spekulera i, men det vill jag inte gå in på. Det kan man alltid tänka vidare. Så att sexualiteten den är en större del av individens bevissthet än det man i allmänlig vis kallar erotik, förälskelse och fortplantning. De sexuella krafterna existerar innan i oss som lemets och blodets varme. Denna varme är detsamma som tyngdeenergin. Märkligt nog, det är tyngdeenergin. Ett var form för denna energis beröring med alla de andra grundenergier är detsamma som sexualiteten som är identisk med den högsta i. Så den allra högsta sexuella upplevelsen, det är ju en kombination av tyngdenergi och intuition. Men tyngdenergin den ska vara där också. Så tyngdenergin där är inte kun att man är våldelig, det är inte kun krig, att man dräper, att man lemlästar sin nästa. Tyngdenergi det är också en dynamisk kraft. Den finns också i det högsta världen, men den är regulerad och balanserad. Ja, denna symbol visar jag ikon för det att vi befinner oss alltså det här på olika stadier för det egentliga dyreriet begynner ju här men den något tyckare strider. Och så ser man hur vi utvecklas trinvis till det riktiga mänskeriet där hvor vi får kosmisk bevissthet. Och här ser man också att här har vi ett feminint väsen, hvor den gule färgen som står för det feminina dominerar. Och den maskulina principen, hvor det gröna dominerar. Och så ser man att den motsatta pol utvecklas. Det är kvinnans maskulina pol och mannens feminina pol. Och så blir det jämnbördiga. Och så utvidgas sexualiteten som till att begynna med kun är paringsdrift. Till bli en sexualitet som är nästekärlighet som tar sig uttryck och så ser man att det här ildsflammor som kunde är mellan könnena till begynna med blir som en ocean av ildsflammor. Det vill säga
Det här, det riktiga mänskliga, det är majs sexuellt rie. Där kulminerar sexualiteten. Mm. För det är ju den högsta uttryck för nästa kärlighet. Och det är därför som vi upplever alltså en omvandling. Vi befinner oss i en förvandling. Vår sexualiteten frigörs till att bli nästa kärlighet. Och där uppstår problem. För på den ena sidan är vi man och kvinna. Och på den andra sidan så är vi på väg att bli dubbelpolad. Och det är denna övergång. Det är därför Martinus har beskrivit alla de här polanalyser. Men jag vill visa det att sexualiteten är inte något som försvinner. Det ska kulminera i den här spiri. Så att gudsförhåll har inte nått sin fullkommenhet så länge kärlighetens ill som binder samman alla levande väsen ännu manglar. Den sexualitet som i dag är den som man allmänligvis känner, den baserar sig på den enpoliga strukturen i väsens bevissthet. Det vill säga mannens enpoliga struktur, det är det maskulina, och kvinnans enpoliga struktur, det är det feminina. I sin upprinnelige rena form är det enpoligheten som är mörkets första åsäg. Det är den kosmiska tekniken för att framkalla mörket. Det är att vi man och kvinna, det är Guds teknik att framkalla tillvärldens mörk. För orden att man får uppleva mörket så kan man inte uppleva lyst. Så det är helt nödvändigt. Så man kan, mörket är också en välsignelse kan man säga. För den, det här att vi är man och kvinna, det gör ju också att det blir fortplantning, reinkarnation. Och så kan vi utvecklas vidare fram till kosmisk bevissthet. Så allt är generellt sammansatt. Mm. Och här har vi så Martinus paringsakten eller Guds ånd i mörkret. Det ska kunna visa vådan fortplantningen försiggår. Och där ser vi så det här ska vara en kvinna. För man ser att den här, det här linjer det bevisar runt om liksom. Här är en cirkel och här är mannen, och så vid befolkningen så är det kopplat samman till ett diskarnerat väsen som ska in på det fysiska planet. Och man i den sexuella akt så sänder man en radiobölje till den andliga världen så att det uppstår en kontakt mellan tre väsen. Det är alltså den normala formen för fortplantning. Så här kan man alltså se att det är också därför Martinus advarar mot abort och linen. För det är allereden knutet tre väsen. Och själv om det är mörkets teknik att det är han och hon, så i paringsakten utgör en realistisk upplevelse av Guds helige ånd i mörkret. Det är den sista resten för att tydliga utvecklingsspiralens kosmiska bevissthet, men i instinktiv, obevis form baserad på egendomsbegär. Så man tänker ju så här att var möter man Gud som allra mest? Är det i kirken, i gudstjänsten? Nej, i verkligheten den mest realistiska upplevelse är den sexuella akt. Därmed är det inte sagt att vi ska bli vid. Vi ska ju komma vidare i utvecklingen. Så utvecklingens mål det är att förvandla ett individ för han och hon till ett dubbelpolet väsen. Som är bevisst i bägge sina två sexuella poler. Så begynner ju mannen att uppleva livet utifrån en kvinnas, så som en kvinna kan uppleva livet.
och kvinnan begynner att uppleva livet så som en man kan uppleva livet, så får man en dubbelpol horisont. Och så är ju man egentligen, då är man inte längre man och kvinna. Sällan om livet släpper mig efter. Det tar styckt tid innan livet tillpassas det dubbelpolet till sig. Och det dubbelpoliga väsens sexualitet visar sig som en ill, ett högste begär, efter att visa betingelselös kärlighet till sina medväsen och att inspirera medväsena i deras livsglädje. Alltså man intresserar sig för att göra livet dejligt för sin nästa. Alltså att livet ska bli behagligare för ens medväsen. Men så är ju det där som är svårt för många att förstå när man studerar Martinus analyser. Det är att själv den fullkomna, rena sexuella kärligheten, den är selektiv. Det är ju inte sådan att man, alltså den ser ju medväsen på samma böljelängd av samma slags. Och därför... Ja, det här är också ett intressant avsnitt i Livets bok 3. Så det visar att Martinus har inte det där, den här moralistiska motstånd mot det sexuella som förekommer i nästan alla andliga rättningar och innanför religion. Han skriver liksom det var en kombination av lycka för den mottagande part att vila i sina älskades armar. Och följer detta väsens liv och kraft genomsyr sitt eget inre, är det också en kulmination av högste välbefinnande att vara den omfamnande parten i den naturliga akten. Och leder sin sympati, all sin sympati strömmer in i ett älsket väsens dybaste och hemligaste lemelige och kärleliga terräng och område. Och upplyser och varmer disse med sin själs mest koncentrerade solskin, liv och glädje. Det här är alltså nästan, det är erotisk. Inge? Vår nå i livet är en förnimmelse större än då den avgivande parten märker hvordan den mottagande parten åbner sin ons in intimaste kanäler för genomströmning av hela hans väsen, liv och kraft. Vår är förnimmelsen är att vara ett med ett annat väsen mer fullkomligt eller lyckligare än i den godomliga föreningen eller sammansmältningen av två väsens gensidiga och trådade avgivande och mottagelse är hinannens intimaste väsen. Och vad är Guds bilde mer tillgänglig för sanserna och mer fullkomligt manifesterad än lie i denna väsenens sammansmältning i gensidig kulminerande kärlighet? Så Martinus är inte sky på den morgonen. Måtte icke allt mörker vara omöjligt i denna intima kärlighetsakt inre på samma måde som natten är omöjlig för solen. Alene där vår solens lysflöde kan odlukas är natten suverän. Och alene där kärlighet icke avgives och icke mottages kan gräd och vad säger man, tanninggnisslen, ja. Där vår kärligheten kulminerar i avgivande mottagelse av energi kan alena paradiset, lyckan och säligheten av sin boning. Det är väldigt poetisk också. Så skriver han den topolade sexuella aktens begynnande ordlösning genom kusset bygger icke på hankun eller honkun. Alltså man kan ju kyssa sina vänner och familjemedlemmar. Vi är ju inte vant till att kyssa en annan
för de som inte tillhör den, den ena flocken, så att säga. Men det är ju, kusset är alltså något som utvecklas, och man söker alltså kontakt med godomänniskan eller godomen i mannen och kvinnan. Och gäller levande väsen. Det är alltså mannen söker inte kontakt med kvinnan eller kvinnan med mannen. Men den rent sexuella odlösningen kommer kun till kulmination med väsen som man själv är helt eller delvis på böljelängd med mentalt och sexuellt. Det vill säga individer av samma slags som en själv. Mm. Jag kan huska vad jag säger om det där, att man är selektiv. Mm. Och här kommer det här avsnitt, kan man läsa och så förstår man inte varför han har skrivit det här. Men i detta sammanhang så faller allt på plats. Man söker naturligtvis icke-sexuell odlösning med en löve, en tiger, en hon eller en katt, en fågel eller fisk, en plante, en blomst, en mineral eller liknande. Själv om man också älskar alla dessa begivenheter. För att få kontakt och uppleva en sexuell kombination genom kysset, så krävs att bägge parter är på en nära besläktad sexuell böljelängd. Så denna slags sexualitet är inte manskunst och kvinnokunst betonad. Några betingelserna finns. Uttrycks alltså det dubbelpolade sexuella begäret som en längsel efter att beröra sina medväsen och kommer sin näste så nära som möjligt, för att på denna måden uppleva godomens närhet i den helt osjälviska sexuella kärleksakt. Och på det andliga plan, när vi har de fysiska organismerna med, så smälter aurorna totalt samman. På det fysiska plan så har vi en viss begränsning på det. Så själv om man omfamnar en annan, så kommer man inte vidare, för lemmet tar emot. Man kan inte smälta samman, för lemmet sätter stopp. Men på det andliga plan så smälter aurorna samman och så blir det en kombination som är som man kan närmast lina vid en dejlig fyrverkeri, eller alltså firework. Vad heter det? Fyrverkeri. Ja. Som med en farvekombination och skönhet som aldrig kan glädjas. Så man behöver inte ord över sexualiteten i skammekoren. För det är offentligt. Och aldrig glädjas. Så det här med nästekärlighet, det är nog mycket större än det vi allmänligtvis påstår oss. Och det här är en tegning av Martinus som är en form för konklusion av det som jag har prövat att förmedla i mitt fordrag. Och här ser man alltså, om det är Klintebjerg eller någon annan ställe vid jag, men det är ju det högsta bord i alla religioner och i Bibeln, det är att älska hinanden. Och god och varandra ting. Och här ser vi så. Det, jag tror det ska vara. Två kvinnor. Två män. Och en man och kvinna. Det är alltså. Den gränslösa kärligheten. Ja, det var det jag hade att säga.